halv Yamaha detta ju. En halv. Men den här är grym. Den är stark i motorn nu. Lite tid innan man kommer in i den då. Ja. Det är ju en liten annan ram, du känner det va? Ja. Ja. Här framme känns det annorlunda. Ja. Precis, den fingern har jag inte, känns den mer? Jag vet inte om den är brantare. Brantare? Du kan nästan gå in och kolla det på...